Pettersson då har med sig Ricke Hemmelainen ut efter vänstersidan. Skjuter själv Pettersson i mål. Han sätter dit den i buteljhöjd mer eller mindre till höger om Anton Andersson och det är 1-0 hemmalaget. Chansen och sen med det här otroliga skottet dessutom kan skapa mål långt utifrån så att... Och långt bak på en vänsterskytt vid namn Jansson. Fin räddning av Persson tror jag det var. Ja, han var på den där då. Haraldsson i andra läget om inspelet och det är mål! Den styrs in, Tobias Myberg gör mål. Rådig som gör att man... får det läget så att säga. Får utdelning då, även fast det inte var på hörna. Här ser vi inspelet. Jag tog den på klubban till bakom rakt på vänster sidan. Ja, Sirius igen då i nytt fint anfall. Den här gången når den till Tapper som i mål. Ja, han insåg inte själv där att bollen satt, men det gjorde den. Det är 1-2 Sirius. Ja, det är starkt. Sen gick en inspelet inte att klistra för Erik Persson. Utan den går rakt ut och där finns ju nummer 39 hos gästerna. Ja, och sen tycker jag... Han fyller väl de skorna det behövs att han fyller mer eller mindre. Ja, jag tycker det och jag har ju själv haft honom när jag var tränare i Ljusdal och då... Nu får vi se. Ska följa det här först. Ja, det kommer det. Det är Oskar West, det är kvitterat. Oskar får möjligheten att trycka dit. Hans Anderssons knackinspel går rakt igenom Sirius. Läge här nu, ser man. Kommer till i bollen. Åström har farten uppe. Spelar in Oskar West. Oskar West, Oskar West! Det är 3-2. Bollenskift har vänt i andra halvlek. Ja, det är en bra omställning. Åkning här idag. Han kliver rakt igenom och har så pass bra fart som man inte kommer åt han. Och i det här läget så har han även koll på Oskar som kommer lite snett bakom och trä tillbaka. Pettersson här nu då. Ja. Känns som det är lite mer fart i bollens försunden. Hemmelainen tar sig runt. Och inspelet! Ja, han glider in med bollen själv, vad Sirius spelar. Ja, det ser faktiskt ut med ett färdmål. Va? Det såg ut. Men, så att... Ja, det just måste nu så vara finns ingen tendens att... Oj! Ja, kommer Kvist lite sent, men Sirius ska ju ha frislag. Ja, och så är det lite... Ja, det är lite gurgel här. Nästan lite hockeykänsla över det som sker på isen för stunden. Ja, vi får väl anta kanske... Ja, det flyger fram och tillbaka nu. Det kan jag tycka är lite fördel Sirius det här om man lyckas skapa något bra läge. Nyberg! Ja, vilken prestation! Man får till det man vill här. Man får en omställning. Och Tobias Nyberg sätter den med en hand. Ja, det var nog precis där man får till det. Att det svajar lite fram och tillbaka och så tappar bollen lite... spelar i ett anfall som man blir lite för ivrig och går bort med folk i det här läget man leder. Om man skulle få med sig någonting här i Sirius. Blåser han av där? Det var det slut. Ja, Gustav Bortas väljer att blåsa av matchen. Kändes väl lite tidigt det där kan jag tycka. Han blåste av med 15 sekunder kvar här utav 2 minuters tidstilläggen då. Ja, 4-3 slutade. 2 poäng stannar här i Bollnäs då. Och ja, Bollnäs på allvar nu då tar upp kampen om andra platsen med Västerås. Nu vinner väl Västerås också ikväll så kanske blir tufft ändå. Så att men...